Sommaren 2017 möttes törstiga fans av flaskor med somriga destinationer i kylen. För att hylla hela sommarsverige, från Abisko till Ystad, lanserade Coca-Cola världens första dryckesautomat där du betalar med dialekt. Dialektomaten installerades på Stureplan, där konsumenter och journalister bjöds för att testa. Hemskt fint väder idag. Eos, vilket varmt väder. Det är hemskt fint väder idag. Jag bara var nog kall. Det hade varit skam om man inte lyckats med skånska. Nej! Wow, det är imponerande. Yrslika slut, yrslut. Regnet ser gott, det är rörigt, det är regnet. Magiskt. Ja! Wow. Hemskt fint. Väder. Väder idag. Nej, väder. Väder. Hemskt fint väder idag. Vi vill tacka allihopa som kom för att betala med dialekt.